nu var jo Daniel har det väldigt tydligt i sitt val i sin tale idag. Hur reagerade du då du hörte det? Blev du överraskad eller skuffad? Nej, jag blev inte överraskad för jag har ju snackat med Knut Arild. Jag syns självklart att det var en fel konklusion och jag märker mig att ledelsen i Kristelig Folkeparti har lite olika syn på detta om hur de får starkast genomslag för nettopp de samma huvudprioriteringarna. Men det är ju säkert att Knut Arild är en ordentlig fyr. Så han har ju snackat med mig för han hade talen sin så jag var ju förberedd på vad som kom.